Jag heter Lars Sjösvärd och jag är chef på Gotlands museum. Vad är det du tycker mest är värt att bevara på ett museum? Oj, det är nog egentligen idén med ett museum på något sätt. Att man ska bevara för framtiden för att ha, liksom, få ett perspektiv på tillvaron. Så att man kan titta bakåt och se vad har man gjort för misstag tidigare eller vad man gjort som är bra. Så det är svårt att välja ut några särskilda föremål eller så. Men det är klart, jag är mest intresserad av forntiden och medeltiden. Så är det. När jag går på museum så märker jag mest att det är mest vuxna och äldre personer som är här och små barn. Hur kan man locka mer ungdomar att gå hit, tycker du? Ja, dels så tror jag att, ja, men som vi har börjat med också, jobba med sociala medier på ett annat sätt. Att man får vara mer interaktiv och göra mer saker också. Att inte bara gå runt och titta. Jag vet när jag var tonåring och sådär, ganska långhårig, då gick det vakter efter och kollade att man inte gjorde någonting tokigt och sådär. Så att jag tror att man måste öppna museerna mer, ha mer dialog och att man får kommentera kanske både på plats men också på nätet så där, vad man tycker är bra och dåligt och vad man vill ha. Ett mer levande museum än vad det kanske är idag. Vad vill du kunna göra på ett museum i framtiden? Ja, det skulle jag vilja att de som bestämmer i samhället förstår att ett museum är någonting bra. Att det inte bara är en kostnad i det hela utan att det är något som alla vill ha. Så jag tycker man ska utveckla det här med museitanken och faktiskt också kunna jobba med museer i nutiden också. Så att man breddar historien på något sätt. Och når naturligtvis andra människor än man når normalt. Både ungdomar och också folk som kommer från andra håll i världen. Så att det blir det som vi kallar ett museum för alla.